Det är på Kevin. Då ska vi se. Kim ut. Två kvar. Dessvärre. Och krus på Wetterberg. Då ska vi se. 36 ser ju inte bra ut här. Och den var ju dessvärre inte så blå. Krus på John. Nu får man inrikta sig på barnpar 3 istället. Nu är det viktigt att inte tappa det i barnparet. Nu gäller det att ge allt. Och det ser även tufft ut där. Minus 9. Andreas med en dubbel. Som Eva sa tillsammans har han 5 med sin spelpartner. Och där spärrar Joakim ganska så ovanligt. Man kan ta den så också. Det verkar ju funka det också. Barn på 3 som John har spärr att kan ni upp, som jag ser. Tia på den. James lämnar en doublewood. Stryk på Johan. Längs bort. Och 3 på Andy. Och John spärrar den där. Det är ju oerhört viktigt. 17 back bara. Varav jag kan berätta att Mattias Wetterberg har lite fördel med 4 i rad. Så skulle han hålla i här Mattias så skulle det ju naturligtvis kunna väl svänga det här också. Det blir väl nog den sista chansen för Ängelholmarna. Så nu är det mycket upp till honom. Men spärrar Mattias. Inga problem på det. Och han får med sig den. Wetterberg, den här är ju så viktig för barnparet. Fyra på Kevin. Nia kvar på Mattias. Men det är som sagt det näst sista barnparet att hänga på. Och där träffar. Han träffar Roger högt. Ställer faktiskt 2 käglar över. Kan du nu då Mattias? Och han sätter en oerhört viktig strike. Den är oerhört viktig. Och nu har man faktiskt lyckats vända det barnparet också. Och där sätter Kevin också in. Det är en fantastisk stämning i hallen. Och oerhört viktigt att kunna vända detta för hemmalaget. Spär på Roger. Men som sagt. Kim sätter oss en stark. Och 10 på Wetterberg.
Eran 2-12. Nej, 2-22 ska det vara. Och då har Göran sätter oss även i en hand. Och nu är det inte totalt omöjligt att det här kan bli en oavgjord match eller till och med en vunnen. Det är frågan om sista. Kevin. 3. 2-39 i serien. Och Kim sätter en fantastisk slag. Han tackar högre makter och får med sig allihopa. Och det är ju så viktigt för hemmalaget det här, som nu är nere i en diff på bara 10. Göran utlar in och då sjunker den. Diffen är nere bara till 2. Och nu ska vi se, Kim, vad kan du göra? Och där har man lyckats vända det. Som det ser ut så blir det då alltså 11-9 till hemmalaget. Vi återkommer med en intervju inom kort.